Tug Life. Kanske från Göteborg. Tug Life. Ja. Tug Life. Ja, nu vad man ska hitta på för tok här då. En omar tok. Jag är fan ingen sugen på att spela healer. Fuck that shit. Cheers, love, the troll is here! Ja, precis. Som det räcker. Run away! Fick jag en av dem i alla fall. Trace är nere. Yep. McCree nere. Cree. Svårt att säga över. Ja, oh, fan, han får också. Awesome. Soldier står och beter sig. Grisen är inne i huset, grisen inte dör. Inte längre, japp. Jag såg han såg sköt på mig, så då backade jag ut lite försiktigt och tänkte jag flankar, inom citationstecken. Och då kommer han såklart försöka gå in där, men nej, det är sket sig. Fy fan vad dryg jag är nu. Grisen är högre igen. Japp. Han är... inte borta. Jesus. Hjälp! Hjälp! Åh, oh, det kommer Tracer från vårt håll. Varför gjorde hon det för? Ja, han får bråka med One Widow, tror jag. Tracer död. Sweet. Jag har allt också, så... Vi har Widow och Gris här. Ja. Oh. Vad fan han fick med? Brood. Rakt i tomteluvan. Grisjävel. Jag har typ ingen. Jag har en förare bakom oss, tror jag. Det lös som... kanske har visat skett hjälmet också. Ah, jo, nej, det kan vara då. Han så låg. Ja. Bakom. Tracer också. Åh, nu har vi... skit. Gris jättelåg. Ja, det är ett i hälsa. Ja. Ett, det är väl inte det. Ja, det blir inte mycket mindre än så. Kan man väl säga. Åh, oh, nej. Döda grisjävel död.
Nej, men vad fan. Fan där nere. Nojs, vem fan var det? Jävla tung soldier. Grisen på G. Akuma okay, också såhär, wow, det är han som är Widowmaker. Widow på kanten. Ja oh, fan, vad man ser då. Hoppade ner tror jag. Japp. Jag tror vi har en gris här bakom snart. Ja. Tyckte jag såg den. Ja, han är bakom igen. Åh gud, jag är själv här nu. Kom igen. Bra. Jesus. Bra gjort, mycket bra gjort. Holy Jeebus. Du, hade det inte varit för den där smällen där, då hade de tagit den där. Jag trodde jag var själv där först. Ja, det, det var jävligt nära det. Lite för nära. Ah, sweet. Så ja. Fick jag för det här? Här trodde jag var själv. Och så såg jag dig där. Då var det såhär, oh Jesus, tack och lov, tack och lov. Det är nästan du har fått. Det är lite intressant hur de liksom... Vad som räknas som play of the game. Jag sköt lite grann på råd och då såhär, ah, triple kill. Nej.